Od kada ona ne radi vise? Sen när arbetar hon inte längre? Od njene udeje? Sedan hon gift sig? Sedan hon gift sig. Da, ona ne radi vise odkada se vänčala. Ja. Hon arbetar inte längre sedan hon gift sig. Ja, hon arbetar inte längre sedan hon gift sig. Odkada se vencala ona neradi sedan hon, gift sig, arbetar hon inte längre. Sedan hon gift sig arbetar hon inte längre. sig se oni poznaju, längre. Sedan de träffades är de lyckliga. Sedan de träffades är de lyckliga. kada decu, de Sedan de har fått barn går de sällan ut. Sedan de har fått barn går de sällan ut. Kada će ona telefonirati? När ringer hon? När ringer hon? Zavreme varje? Medan hon kör. Medan hon kör. Da dock varje auto. Ja, medan hon kör bil. Ja, medan hon kör bil. Ona telefonira dock varje auto. Hon ringer medan hon kör bil. Hon ringer medan hon kör bil. Ona gläda televisio dock pegla. Hon ser på tv medan hon stryker. Hon ser på tv medan hon stryker. Ona slushar musiku dock radi Zadatju. Hon hör på musik medan hon gör sina läxor. Hon hör på musik medan hon gör sina läxor. Jag ne vidim ništa kada nemam jag ser inget när jag inte har några glasögon. Jag ser inget när jag inte har några glasögon. Jag förstår nista kada musiken är så glasna. Jag förstår inget när musiken är så högljud. Jag förstår inget när musiken är så högljud. Ja, neosegem, mirise kada imam Jag känner inga lukter när jag är snuvig. Jag känner inga lukter när jag är snuvig. Mi uzimamo taxi. Akko både paddlar kisja. Vi tar en taxi när det regnar. Vi tar en taxi när det regnar. Putovacemo oko sveta, akko dobijemo na lotto. Vi reser jorden runt om vi vinner på lotto. Vi reser jorden runt om vi vinner på lotto. Mijemo početi sajelom. Vi börjar med maten om han inte kommer snart. Vi börjar med maten om han inte kommer snart.